Börjar i Värmland där landshövdingen kritiserar Lantbrukarnas riksförbund för att ställa sig på djurplågarnas sida istället för på djurskyddets. Men LRF tillbakavisar kritiken. De senaste åren har djuromhändertagandet hos bönderna i Värmland ökat. Landshövdingen anser nu att kompetensen måste höjas. Jag tyckte det var helt klart och tydligt att man inte har följt lagstiftningen, och det känner jag att LRF inte har stött oss, utan att man har blivit en motpart istället. LRF å sin sida menar att länsstyrelsens inspektörer saknar kompetens och att djurhållningen i Värmland inte är bristfällig. Tyvärr så är det många som känner sig lite orättvist behandlade, för att bedömningarna blir inte riktigt efter verkligheten utan mer efter regelboken, och då ska man försöka hävda sin rätt, och det är något vi måste se över i den här djurskyddsutredningen också.